Tja! Då var vi ute i naturen igen, fast inte där vi brukar vara. Nu är vi i Borkhult! Här har vi en liten snubbe. Ja. Jag har det. Det är alltså mitt barnbarn där. Så nu ska vi gå och se om vi kan fika lite här borta på ett ställe. Så får vi se. Och så här ser det ut framåt på vägen. Här har mitt barnbarn Mila som åker barnvagn. Nu är vi nere vid Borkhultsån. Här var det full fart på vattnet. Där var det forsar. Rena vårfloden. Säg hej till publiken. Då sitter vi här på Borkhults café och var det logi eller fasan heter. Och nu kommer de kanske med någon grej eller till dem där borta kanske. Har det varit första, de var före oss där. Hallå, den är inte ens på. Jo. Jaha. Tror jag filmar utan att spela in eller? Jag sitter Levi och dricker pärondricka. Och Isabelle dricker kaffe, som jag. Och Mila dricker saft. Ja, vad väl jag gissar. Hon gillar kaffe. Blåsigt var det idag. Det är ju inte halv storm här ute på landet. Ni. Mimi. Vad säger Levi då? Säger du då? Första gången i Borkhultslägret liksom. Skönt. Du vill ju bli YouTuber Levi, vad är din chans? Var med i min fanclub då, eller? Borkhults fanclub får du med. Troligt va? Här har vi beställt saffransvåfflor med lite glass och blåbärssylt och grejer. Jag tänker inte äta, men de andra ska smaska lite. Så får jag titta på och sukta lite. Ska du inte äta? Nej, jag bantar. Blåbär tycker inte jag om. Nej, varför? Jag ska se, dokumentera när du äter en bit våffla. Okej. Okay. Då ska jag säga det, visa det för att säga när du är 10 år gammal. Titta. Jag kommer vinna Pulitzerpriset för det här. Mm. Det är också Oscar och allt möjligt, det är regissör och... Oj, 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 oj. Anar inte. Där. Där du. Det var inget våffelmonster här, inte? Fortfarande så gott som hela kvar. Det tur det, för då räcker det till andra, tydligen. Som nya saken. Mm.
Ska du bada nu då, Levi? Ska du bada nu då? Nej. Kan vi döpa dig här annars? Ja. Vi kan ju döpa dig här inne i vattnet. Nej. Ut på nya äventyr. Levi är hur spänd som helst på det här nya äventyret. Han bara skriker av längtan. Nej. Kunde ju varit. Du kunde ju varit det. Det här huset är de som hjälpte mig med moppen när min moppe pajade här. Ja. När Remme gick av för flera år sedan. Ja. Då körde de hem mig med moppen där sen. Ja. Holländare de bor där. Här nere har vi sjön Yxningen, en stor rackarns sjö. Nu ska vi svänga höger, du ser att träden börjar framme. Då får jag bara följa bilen nu. Det kursar ner. Hotell. Konferenscenter och så. Det är typ 10 personer som bor här i Yxnerum. Någon sån stor del är jättekonstigt. Fina huset där. Jag måste köra. Bra. Det var en båt där nere. Med kanten, det finns ju parkering, men där får man bara stå här borta om man är medlem och så här. Ställ här annars. Det blir bra. Bara till området. Ja, det ska bara vara här några minuter. Så. Jag vet inte om de har dörrarna riktigt faktiskt.